Hej allihopa! Och god jul på er. I mitt förra klipp, min första vlogg faktiskt, så åkte jag till Hi-Fi-klubben. Och jag kollade in lite inspiration till julklappar i år. Och jag blev så inspirerad så jag gjorde faktiskt en till video. Fast med min egen lilla önskelista. Så den får ni jättegärna kolla på här. Och jag förväntar mig inte att jag ska få massa paket på posten nu. Alltså jag har redan hittat en grej, kom. Jag är ju ute och reser mycket och spelar på olika platser och då sover jag ju på hotell. Och jag har saknat så mycket att ha en bärbar liten högtalare att ha med mig. Så kolla, den här är väl perfekt. JBL. Det står till och med trådlös högtalare med Bluetooth. Det står, den är vattentät, den är slitstark. Håller för dig, eller precis rätt för dig som har en aktiv livsstil. That's me. Jag vill ha en sån. Oh my god. Åh, vet ni? Nu ska jag berätta en sak. När jag var 5 år, jag kommer från Norrköping, och när jag var 5 år så hade vi en sån här projektor. Det var ju inne då också. Och då kollade vi alltid julkalendern, eller jag har film på när vi kollade julkalendern. Och jag, det är så mysigt, alltså det är nostalgi. Så en sån här mamma, en sån vill jag ha. Bra grejer. Marshall-lurar. Det är också bra för jag åker ju tåg mycket. Och lurar är det viktigaste, absolut viktigaste jag kan packa med mig. Ett par in-ear och ett par såna här. Då är jag nöjd. Och de här har ju, det ryktas ju om att det är riktigt bra ljud. Det är klart det är här på Hi-Fi-klubben. Hi-Fi-klubben. Kan jag få dem? Kanske. Jag vill ha dem. Och Adam, jag märkte en ny bra grej med de här. Eller en till bra grej. De är trådlösa. Ja, det är liksom Bluetooth-lurar. Vilket betyder att man inte behöver hålla på med den här sladden. Ja ni, vad kul det är med julklappar ändå. Men som ni alla vet säkert så handlar ju julen om gemenskap och att få vara med sin familj, sina vänner och de man älskar helt enkelt. Men det är klart att det är en bonus att vakna där på julaftonsmorgon och gå ner och se massa paket under granen. Jag tänkte avsluta den här lilla vloggen med att tända ett ljus. Bara för er. Hoppas ni ser det. Så. Och spela en liten trudelutt som går så här. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu. Men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn.
Tack för att ni har kollat på den här vloggen och god jul på er. Ha det så bra.